Får vi en kaffe? Det finns inget bättre än att rulla över maskinen. Kaffekoppen och snus. Det var så ont i röven sen så att det fan existerade. Nu händer det. Det som aldrig har hänt förut. Vi ska köra spinning eller cykling till Sabaton som spelar live. Och det bästa är, de ska själva cykla samtidigt. Är så coolt. Alltså de här killarna är ju fantastiska. De har ju förstått vikten av att hålla sig fräscha och vältränare som orkar leverera på scenen och kanske kan göra det i hur många år som helst framöver. Så träning är ju en del av deras liv och då är det så coolt att eftersom de tränar här att vi kan göra det tillsammans allihopa. Det är så häftigt. Fancy! Det är faktiskt gymmet på Vätter i Falun som ni tränar på allihopa är... Tyckte vi skulle vara med och spela på ett spinningpass? Ja, nej, det där går aldrig, fy fan. Så ska vi göra något sånt så har vi på skämt. Då ska vi fan sitta på cyklarna och gymma med de andra. Och då tyckte de ja. Så nu här är vi. Ja. Vi har spelat i 15 år nu. Så att det är lite... För att hålla 15 år till, minst. Jag vet, kanske en midlife crisis. Ja. Är alla cyklister och motionärer klara? Fan, ni har vänt upp, jävla fusk. Det är lite konstigt att vara bunden i någonting. Det känns som att spela med en kabel. Hela, ja, 30 cyklister plus bandet cyklade också. De cyklade och spelade också. Helt grymt. Jag brukar alltid ha den här typen av musiken när jag kör spinning. Det ska vara Nu är jag på Mobetri i Falun och har precis spinnat två dubbelpass faktiskt. Två gånger 30 minuter med Sabaton. Och jag är svettig som tusen. Man kommer ju av sig i själva träningsmomentet som man sitter och lyssnar. Och så kommer man bort att man tränar och så märker man ju på sig till fasen och jag är trött och svettig. Så att det här är absolut den bästa musiken till att träna allt på träning. Fan, jag skulle ha haft lite glass. Fast inte för mig, för mitt arsel. Piggelin i de där skinkorna.